kallas. Alltså, ja, okej. Okay. Vänta. Jag ska berätta en helt vanlig skogsdags-saga. Hakar den upp sig nu? Ja. En helt vanlig skogs... Oj, hjälp. Oj då. Usch, bort. Det där borde jag filma då. Jag bara... Du får inte prova som det äter. Nej, men jag är så dålig på att inte göra det. Jag märker det. Fisherman's friend, den bästa vän. Snart börjar pipa, du måste gå ut. Är det om en minut? Ja. Hur gjorde du det? Jag smakar. Är det mode, mode, set, set, up, up, down, down? Nej, det är mode, mode, set. Up, up eller down, down. Set, up, up eller down, down. Mode. Värst du filmar. Jag bara rör om makaron. Jag visste ganska namn den här. Okej. Okay. Jag ska börja göra någonting, någon naturjord. Men det har gått redan 2 minuter sedan du satt den. Jag vet hur många satt, hur mycket satt du den på? Jag satt den på 15:15. Nej, jag satt den på 18:12. Sen att vi sa 18:13. Länge till det. Muppi. Va? Var det väl länge? Det sen 18:12. Chanette. Oj! Den där kameran visar att det är klockan var 10 över. Här. Jimmy. Här. Nu säger du vad jag ska trycka på. Jag vill lära mig. Den visar hur många jag vill lära mig. Men jag menar inte det, jag menar tidigare. Okej, vad ska jag trycka på? Den där visar på? Säg tid. Visst visar den. Säg vad jag ska trycka på. Jag kan visa sen. Säg vad ska jag trycka på. Jag vet inte, jag lagar det då. Vad lagar du? Till 14. Nej, till... Jo, visst. Nu är det 14. Ja, nu... Okej, nu är det något fel på den då. Jag tror jag satt batteriet för att hålla. Annski, då skulle den inte gå. Mittarsta! Men då skulle den inte gå! Är du säker? Hur du vet? Annski, varför har man batteri i en kamera egentligen? Va? Man har batteri i en kamera för att den ska fungera. Om den inte har batteri så fungerar den inte. Ja, men det där är klart. Vad sa jag då? En kamera! Jag menar. Jag undrar, vad menar du? Jag har faktiskt... Nej, jag har bara... Jag tänkte att du ser det till minneskort. Men det är ingen minneskort. Vad är det där klockan? Nej, nej. Klockan! Jag får stänga upp! Se, se. Sådär ungefär. Får du inte elefanten? Jag brukar få det, men nu får du inte. Okej, hej, det räcker. Det räcker. Kolla, uffar! Låt mig visa. Jag kommer till att först trycker man på mode. Trycker man på set. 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 Up. Och nu funkar den inte. Up. Up, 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 up. Down. Okej, den där har nog något fel, men det funkar inte. Bara väl i bil. Oops. Chanette har varit ett ljud. Det är ungefär lika mycket som jag har ställt. Men det räcker inte. Och eller mat för sin dag. Jag fick lära mig att den där nuggets, att den där blomman som så har den där dagge så heter dagkåpa. Men jag kallar, har alltid kallat det till dagkåpa. Varför då? För jag tror att det heter dagkåpa. Dagkåpa. Vad är dagkåpa på engelska? Vad? Vad är dagkåpa på engelska? Men kan se min mamma. Dag... Kapp. Nej! Dag... Dag... Vad sa du? Så hemskt då. Det är omkronor. Alltså det här blir nog en vacker film. Vacker, det kan jag inte. Nej, vacker kan det inte vara för Oskar är vacker. Alltså snälla. Varje matta liksom, man ska leka med klockan. Jag filmar. Banan, fluga, fota, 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 fota.